Tack, fru talman. Migrationsverkets förvar är ett ständigt återkommande sorgebarn. Antalet platser är alltid för få och inga satsningar görs för att öka dem. Återkommande rymningar gör att man kan fundera över att det finns svängdörrar på förvaren. Migrationsverket har gång på gång larmat om alla säkerhetsbrister som finns. Möjligheterna för kontroller och visitationer är starkt begränsade. Förekomsten av droger är ett återkommande problem. Men kritiken kommer även från fler håll. Justitieombudsmannen har i 8 års tid haft återkommande kritik rörande den dysfunktionella verksamheten utan att regeringen har reagerat. Det finns stora frågetecken kring hur samarbetet mellan Migrationsverket och Kriminalvården ser ut och att de förvarstagnas lagstadgade rättigheter inte tillgodoses. Fru talman, jag vill därför fråga migrationsministern. När tänker regeringen sluta ignorera alla de problem som finns med förvaren? Tack, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Jonas Andersson har helt fel när han påstår att vi aldrig har gjort någonting för att öka antalet platser på förvaren. Det är precis tvärtom. Under vår tid har antalet förvarsplatser fördubblats och är nu över 500 platser. Och jag har själv varit ute och invigt ett antal nya förvarsinstitutioner som man har lyckats bygga, som man har byggt under den här perioden. Och så har vi byggt ut också de befintliga som vi har. Så det är helt fel. Sen finns det ett bra samarbete mellan förvaren och kriminalvården. Därför att problemet kan ju vara ibland så att en del av de som sitter på förvaren helt enkelt straffar ut sig. Alltså att de hotar eller att de är våldsamma eller aggressiva eller så. Och då måste man i det läget ta in dem istället i kriminalvården. Då har man ett samarbete med de närliggande häktena så att man klarar av den situationen. Och det samarbetet kommer naturligtvis att behöva fortsätta på det sättet. Men jag skulle säga att vi behöver fortsätta att inte mest bygga ut antalet förvarsplatser så att vi också kan genomföra utvisningar på ett ännu mer effektivt sätt än vad vi redan idag gör. Tack, fru talman. Tack så mycket.